Go, Commander! Fighting out of Stockholm, Sweden, Oliver Impact! Pricka in den där. Alla på minuter här. Hitta ryggen, Oliver. Ingen stress. Där, ja. Kick line. Yes. Oj. Där. Ja. Bra. Kör igen. Mycket fint. Ser du perfekt spot här, ja. Ja. Oliver. Mycket fint. Tillbaka till ryggen. Släppa armen. Ryckorna. Släppa armen. Mina frihans. Jaja. Släppa armen. Mycket bra. En gång till. Växla tempo så Oliver. Så utan samma tempo. Ni drar in. Igen. Hittar de där lägena. Nu kommer pricka den. Dra ner tempo så kan du lura in honom i slagen. Hamra mer! Jobba med bortarmen! Håller jag stressa inte? Bra! Häng med åt samma håll! Ja, huvudkontroll! Fortsätt med huvudkontrollen, Oliver! Huvudkontrollen! Ta bort ditt huvud! Upp med! Tryck upp honom mot buren! Tryck upp honom ännu mer! Tryck upp honom mot buren, Oliver! Tryck upp mot buren! Tajtar vi till! Mycket fint! Igen! Hacka benen! Pressa vi ner knät, rakt ner! Pressa vi rakt ner! Bort! In med slag direkt! In med slag! Trycker vi upp honom! Pressa vi upp! Pressa upp mot buren! Pressa upp mot buren så kommer vi tappa in den! Upp! Nej, ta lugnt! Bort armarna! Sikta! Ja, pressa in höften! Pressa in ännu mer! Jättefint! Ta vi det lugnt, andas vi emellan! Trycker vi upp honom mot buren! Pressa ihop honom mot buren! Tryck upp honom! Förstör hela rörelsemönstret! Där ja, pressa vi upp! Ta vi det lugnt! Få bort din armar! Små korta slag. Kropp huvud. Så reser vi
Knät emellan. Tryck in höger knä. Gås in igen. Passera. Ta det lugnt, ta det lugnt. Marka benen på den här gången. Stämpla upp honom mot buren! Halv en minut! 30 sekunder! 30 sekunder! Där! 10 sekunder! 10 sekunder! Ha det lugnt, det är 10 sekunder! Ingen bråttom! Ingen bråttom! Du kan rycka ut honom nu. Ta tid på det bara. Exakt, ta tid på det. Ha inte bråttom, Oliver. Ha inte. Nej, ha inte bråttom. Han reagerar på allt, Oliver. Där! Kontroll, disciplinera, veva inte, kontrollerade slag, serien, 1, 2, 3, sådär jag slappnar av, 1, 2, 3, fastna inte under bronsen. Tillbaka till ryggen, Oliver, ryck. Lick honom med höger. Du är inte kropp, du är inte. Där, snyggt, mycket bra. Du öppnar upp jättemånga läger. Där, ryck med höger. Vad menar du? Ja, snyggt, bra! Landstorten, kan low kicks, han gillar inte de här low kicksen alls. Du väger, vi stannar still. Du väger. Andas, andas. Low kick. Låg spark, mannen. Där, snyggt. Bra, bra, bra. Vi sätter upp en hög ställe. Fint att slå nu. Slå den backa low kick nästa gång. Nästa gång backa low kick. Backa low kick. Ja! Har du bråttom? All right, catcha, catcha sen, catcha sen. Jobba nu upp, jobba nu upp. Läsa på huvudet, läsa på huvudet, Olli. Läsa på hans huvud, jobba nu ut och vänster. Där är jag, jobba på höger, höger, en gång till. Pressa mig ner huvudet, pressa ner hans huvud, jobba ut benen. Jättestöd! Hej! Jag vill upp. Sparka bort honom, Oliver, istället! Sparka bort, och så! Sparka bort, Sparka upp, ja, ja! Bra, bra, bra! Ja! Submission via triangle choke, Oliver.